How was your race in Swedish? In Swedish? Första tävlingen här nu i gamet. Jag var först i starten, driftade ut lite grann och sen var tvåa. Körde om ganska snabbt upp till ledning. Sen slog jag framlänges första varvet där. Var sist i väg. Sen bromsade jag stopp en gång också. Körde upp mig till fyra, var precis bakom trean. Så det var ett bra race för mig. Andra starten var 7-8 i början. Var snabbt uppe som trea efter Dean Ferris där. Han körde jäkligt bra. Han låg liksom i idealspåret hela tiden. Till slut gjorde han ett misstag och jag kunde köra om där. Sen försökte jag köra ikapp Van Orbeck som ledde, men han var för stark och lite snabbare än vad jag var idag. Men skönt att äntligen få ett bra race i kroppen. De första VM:en har inte gått som planerat kanske. Och lite därför vi kom hit har vi testat lite nya grejer också. Det känns jättebra och jag är jättetacksam för att teamet ville köra hit. That's it.